Vi sa killar är som killar är, redan när jag gick i mellanstadiet. För jag hade precis börjat klä mig alternativt och gick med svartvitrandiga armvärmare med rosetter på. Och jag tog knuffar, sparkar, hat följt av hat och käften jävla emo-hora, du är så jävla ful. Tills jag en dag höjde armen redo för att slå tillbaka när en lärare kom fram, tog tag i min arm och sa nej, du får inte slåss. Killar är som killar är, du vet, och han är nog bara kär i dig. Så jag sänkte armen efter att min lärare gått sin väg till toner av hånskratt. Och vi fortsatte säga killar är som killar är när jag blev äldre, när jag gick ut och festade förra helgen och en kille visslade efter mig och mina vänner när vi var på väg hem, då en av oss sa: men killar är som killar är, och vissa av oss klär sig faktiskt rätt utmanande. Med en nick åt mig. Och jag tänkte, gumman, låt mig säga dig att den dagen jag klär mig för en man och inte för mig själv är den dagen då de lägger mig i en kista för att träffa Jesus. Så vi sa killar är som killar är när jag la ut mina diktvideos på Facebook och kommentarerna haglade inom hur jag bara var en feministjävel som behövde borde lägga fokus på viktigare saker, typ gruppvåldtäkterna i Indien. Likaså så länge det sker där är det helt okej att här kommentera om hur vidrigt äcklig jag är. Och jag undrar, ni osynliga män som kommenterar sånt där, varför tror ni egentligen att jag är feminist? Så vi sa killar är som killar är när han kysste min bästa vän, tog sig friheter och stämplade sig själv som våldtäktsman, och han gick hem full och glad och hon gick hem och grät i min famn. Så vi sa killar är som killar är. För vi lever i en värld styrd av män och då finns ingen våldtäktskultur. För ärligt talat, att säga att killar är som killar är en så sjukt dålig ursäkt. Det är som att jag skulle säga, oj, jag råkade knivhugga den där våldtäktsmannen för jag har PMS. Jag blir ju så lätt irriterad då, ni vet. Tar aldrig beslut som är riktigt rätt, för killar är som killar är. Och tydligen så sitter det redan i blodet att de vill slåss och vara macho från födseln. Och svenska rättssystemet sa killar är som killar är. Och ryckte på axlarna när ännu en friades från våldtäktsanklagelser. Och hennes pojkvän sa, vi killar är som vi är. När han visat bilder för sina grabbgäng som hon skickat endast till hans ögon, och samhället sa killar är som killar är. När vi tjejer tydligen borde tagga ner på festandet, för du vet aldrig vad för situation du kan hamna i, så drick ansvarsfullt och gör inget klantigt. Och busschauffören sa, grabbar, du vet, med glimten i ögat när jag sprang hem med andan i halsen och nycklarna mellan fingrarna när grubben av killar som satt längst bak i bussen skrek efter mig om hur de skulle fullborda mig, och visst borde jag ta det som en komplimang. Hur de omtänksamt tänker på mig, det måste i alla fall betyda att jag är snygg. Och mina vänner sa killar är som killar är när jag dumpade mitt ex och gick från prinsessan till horan när han var den riktiga grodan, för varför skulle jag stanna med någon som inte ser min kropp som ett konstverk och mina ansiktsdrag som ett mästerverk? Så då var det bara ut genom dörren. För om man inte älskar sättet som han älskar dig, så kommer man inte älska sättet som han älskar med dig. Så då är det huvudet före, ut genom dörren. Så samhället sa killar är som killar är. För män är rädda för att höra att de har en liten kuk eller är dåliga i sängen, och kvinnor är rädda för att de ska slå ihjäl dem. Så jag antar att killar är som killar är. Men då kör jag på PMS-ursäkten.